Typ. En är träffad med sniper. En ohoho, knockad med sniper. Ny, snygg. Bio, south är han. Ska vi hoppa där eller? Hallå? Jaha, jag hittade inte markören först. Nej. Och Cass sitter till kvar på bussen. Japp. Ja, just. Känns som en jobbig landning detta. Folk är redan där, Jumbo. Ja, men landa Fatal då. Folk är redan där, Jumbo. I Fatal också? Ja. Fast det är inte lika många, tror jag inte. Nej, för 1006. Vi kommer köra mer gånger. Det är lugnt, min bror. Jag sitter inte ens halvvägt ut ens. Alltså, Kirk, jag kommer inte riktigt ihåg det. Jag känner inte igen namnet, alltså. Härligt, Danne. Klar med läxa. Det är folk överallt här, dessutom. Hör det. Visa mig tatuering. Det finns video på det också, Wilmer. Ja, kolla ni inte på dem, gubbar. Nice. Det brukar man inte få i fejtet. Men tjena! Möter jag en sån här byggnisse direkt? Ja, han död i alla fall. Nej. Hur kan det vara miss? Av vissa personer blir man imponerad av hur mycket material man samlar ihop i så kort stund. Ja, verkligen. Det är en på taket. På mainhuset. Ser han inte härifrån? Men det är inte sån här bara. Han är död. Men just det var inte farligt att landa här. Nej, det gick ju ganska bra. Hittills. So far, du, so good. Inte den attityden. Det kommer gå bra. Ja, okej okay då. Ligger pump här. Ja, tack. Ja, jag kan visa den igen. Klart jag kan det, Wilmer. Jag hade gått på en slör för åtta. Trodde ni hade mer liv än ni har. Ahag. Nej. Ligger minigran där om du vill ha. Nej, fel sak, helt klart. Det är folk kvar vid lilla, det här pyttelilla längst upp på gatan. Men mitt smeknamn, Joss. Tyvärr, Wilmer. Folk väldigt nära. Jag behöver inga mer mods. Joss, du hade en närmare. Fan, jag trodde ju att det var Cassidy. Någon skjuter mot Cassidy på. Jäklar vad skönt, Jakob. Alltså USA är helt underbart. Jag har varit där mer än en gång. Var är hans polers då som vi knockade? Han är död. Oj. Är det folk vid dig, Cassidy, eller? Ja, det är en. Snubbe. Han fick för sig att han ville bygga jättemycket. Ja. Hjälp mig, jag har bara så jobbat. Om jag så visste var han var någonstans. Ja, jag skjuter ner. Kommer inte se. Okej, okay, då hoppar Jumbo också ner. Nu ska jag hoppa ner. Kom ner nu. Nice. En viper var det. Jag behöver sniper skott och shotgun buller om någon har. Jag behöver lite där. Thank you. Bullet. Jag har det. Tack. Ja, jag behöver healing. Jag har bandage. Ja. Med kit ligger. Kommer dropp här borta mot tiltet du kan lika väl gå på. Jep, tror det är folk på vita huset. Ja, det är det faktiskt du. Det är folk framför er också 145. 345.
En är knockad. Han står och healar. Låt han inte göra det. En till, Havir. Hans kompis har träffat tre gånger. Han har sköld fortfarande, tror jag. Saltberget. Ja. Hans kompis har fortfarande sköld, han har healat igen. Har du kastat igen? What? Han var visst inne hos mig, ja. Jag vet inte vart han är. Ja, nej, men... Inte idag, Jonte. Inte idag. Två stycken. Tjena Fortnite streamer, hur är läget på dig? Hallå Jonte Olsson Broström. Men snälla. Badass, jag heter Anders. Hur svårt det var? Va? Hallå Jocke. Gick han på finish i er båda två eller? Nej, jag är kvar. Jag är över dig. Jag är precis jämte dig. Kan du krypa ner till mig? Ja, ja, om du öppnar. Nej. Hallå, ja. Hallå, ja. Ligger Vas sin grappler också. Snyggt. Ligger en double bag också. Nej, ser jag inte. Det vet jag inte. Kanske. Ja, det droppar en mini. Vi är ju bara i stormen, alltså. Jag vill ju inte vara i stormen, men... Ja, men shut up! Nej, kjok. Håll dig vaken, håll dig vaken. Glöm inte lämna en tumme upp. Ska vi kika dust, eller? Det tycker jag vi gör rätt i. Ska bara ha lite skott här. Har du mycket bygg, eller? För jag kan droppa om du inte har. Nej, jag har bara 1500. Ja, men. Jag lägger lite. Kan leta lite svamp här, kanske. Mm. Det var inget mäckigt där borta, va? Kolla om du har cozy. Nej, jag såg inget. Nej, jag har ingen kosa. Nej. Håll dig vaken. Det fattas lite skog här. Är det så? Mm, kom hit och kolla. Åh, jäklar, jag ser ju bara här. Jäklar vad de har farmat. Ska vi ta oss uppåt eller? För här nere vill vi inte vara riktigt, va? Ja, vi har ju cirklar så kommer den. Ja, jag vet. Men jag tänker om vi drar mot Rift-stället där vi typ antar att det kommer folk därifrån. Det lär det säkert göra. Välkommen tillbaka, Ville Ville! Myst med frugan. Ja, suppet nu. Eller så. Hallå, Melonen! Ja, eller hur, generalen? Man är fett avundsjuk. Jag vill också till USA. Igen. Ja, där, du har folk kanske framför dig. Jag ser dock inte då. Där uppe på berget är han. Han finns ju riktar. Han har riftat mot Peter, va? Tveksamt, va? Han har riftat inte upp på berget. Ska vi ta... i och för sig, det är nästan utanför. Eller vi skulle kunna ta det som är innanför. Jag går upp. De är här uppe, tror jag. Eller hörde jag så fel? Det kan vara nedanför. Ja, men nedanför på andra sidan. Yes. Världens konstigaste väg upp, men det gick ju. Jag såg bara en. Jag hör inte var de är, alltså. Han är ju här nere och bygger. Här nere någonstans, ja. Men jag ser bara en. Jag har lust att bouncea på henne. Han är headshotad också. Han ska bara 80 på sjön. Han bouncear därifrån. En är på andra sidan berget, rätt över vid mig. Southwest. Och han har lama jämt sig som han inte ens vet om. Måns, tack så jättemycket för din sub. Vilken konung, alltså.
Och Axel också, tack så jättemycket för er subs. Han är taggad där nere nu. Nice. Oh no. Och han headshotade mig. Han är kvar där. Han skjuter ner skiten. Det är en här. Han är kvar där nere fortfarande. Kan han ge sig eller? Jag vill helst ha mer än ett skydd mot den här killen. Han ser ju inte ens hit. Kommer cirkeln och... Jag har bandag till dig, kom. Kan vi bygga upp då? Ja, bygg du en sväng. Kan du ta med bandagen? Ja. Jag tror att han har stuckit härifrån oss. Ska du komma in till mig? Tror du? Så lägger jag en camp på er. Ja, absolut. För bövelen, let's go! Jag hoppar bara sen också om du kan. Drive by. Hallå Victor. Vart är de? En är nere vid trädet, 195. Ska vi dra in? Ja, fick det. Jag har minis. Nice. Så det måste vara sämsta stället för att vara på nu. Typ. En är träffad med sniper. En... Oh! Knockad med sniper! Ny, snygg! Bio South är de. 230 meter. Han är i fight, den är han du ska öppna vid trädet. Nice. Det var inte där nere, det var här rätt fram. Ja, men de är i fight där nere. En versus en. Ja, nice. Jag har inte fått någon kill ändå. Nej, jag tycker att vi går här innan de hinner resa upp för mycket. Det tycker jag med. De skjuter på dem som bygger där bakom. Han hoppade ner tror jag. Jag vet inte var han tog vägen. Han är knockad. Han med. Snyggt. Kommer du hoppa två minis? Yes. Ligger en skar där framme. Har jag skar? Nice. En gubbe kvar. Det måste vara han där nere va? Ja, vi har cirklar. Sykes! Tack så jättemycket för 20 spänn. Vilken snipe skriver han. Vet inte vart han är. Rätt ner northwest. Jaha, han sitter där. Vi kan ju chilla här och tills cirkeln kommer. Ja. Han måste ju pusha. Visst kan vi göra det. Han pushar nu. Vart bouncer då? Mot höger, north, bakom trädet. Han där borta. Woo! 8 kills! Härligt! Nice. Bra spelat! Detsamma!